Då ska ni få träffa Beatrice. Det var för drygt 2 år sedan så var hon gravid och så upptäckte hon en knöl i bröstet. Och det blev starten på ett liv som inte blev som hon hade tänkt sig sen. Mm. Välkommen hit Beatrice Lagergren och god morgon också Eva Hansen som är generalsekreterare för Cancerrehabfonden. Beatrice, kan inte du berätta om vad som hände den där dagen? Ja, det är drygt 2 år sedan jag gravid i vecka 24. Kommer ut från duschen och smörjer in mig i all hast och upptäcker den här knölen i mitt bröst. Ja. Ja, och jag var ju gravid som sagt och tänkte att det var ju inget konstigt. Man har ju knöliga bröst när man är gravid. Men sen gick det fort. Jag fick komma in till en bröstmottagning och fick konstaterat ganska snabbt att det var en elak knöl som inte skulle vara där. Det här med graviditet och cancer, det är ju ingenting som man går och tänker på direkt. Nej, det har ju inte ihop. Hur reagerade du när du fick beskedet? Nej, men det är absurt. Man ska vara som lyckligast där när man halva graviditeten har gått, man börjar känna sig ganska lugn och trygg. Men hur reagerar mitt eller vårat liv rasade, det kändes som. Det var inte, man kunde inte ta in det. Vad fick du för behandling? Jag fick 3 omgångar cytostatika cellgifter med när Ebba låg i magen. Sen det var då innan de plockade ut henne i vecka 34. Ja, för senare i graviditeten så kan man ge en viss typ precis, av precis, man kan ge, det hade ju inte jag någon aning om. Men min främsta jag visste ju ingenting. Det här vet man ingenting om. Men de konstaterade ganska snabbt att du är så pass långt gången så du kan ta cellgifter. Fast du har en bebis i magen. Och det är ju jag glad för. Det är ju dock biverkningsmediciner. Man får en hel del biverkningar av cellgifter. Det är svårare med dem. Man kan inte ta lika starka biverkningsmediciner när man är gravid. Det finns inte lika mycket forskning på det. Mm. Och då hade du innan varit jättenoga också med att inte ens äta en Alvedon. Ja, men visst. Jag ville knappt ta en värktablett. För att man har hört att det kan skada det här lilla fostret. Vilken känslomässig berg-dalbana den där perioden. Hur har du landat då? Ja, hur har jag landat? Vi fick en bebis. Ebba föddes. Och som tur var stark och frisk. Och sen fick jag fler omgångar medicin. När det var över var det strålning och operation. Sen var jag liksom färdigbehandlad. Då skulle livet fortsätta som vanligt. Och ja, det förstår ju egentligen vem som helst. Komma tillbaka till livet när man har varit med om det är inte lätt. Man behöver hjälp. Nej, Eva, och det där är en erfarenhet som delas av många, eller hur? Mm, och vilken hjälp får man av vården idag för att rehabilitera sig? Ja, det där är ju en jättebra fråga, för vi ser ju att köerna skenar. Jag vill säga att läget är akut. Alltså man får ingen hjälp av vården. Och vi ser hos oss, vi får säga nej till personer som står på vår väntelista som vi inte kan hjälpa. Så vi behöver få in fler donationer. Vi behöver få människor att förstå, precis det som Beatrice säger, att det här är oerhört viktigt att få hjälp efter cancer. För ni drivs bara av donationer, ni har ingenting annat. Nej, utan vi drivs enbart av donationer. Vi får inga bidrag från de stora cancerorganisationerna, utan vi har en egen verksamhet som heter Cancerrehabfonden. Och vi jobbar enbart med rehabilitering efter cancer. Och vi ser ju att efterfrågan är enorm och vi kan inte möta den stora efterfrågan. Vad gör rehaben för skillnad för de som får hjälp av er? Den gör ju en väldigt stor skillnad. Det kommer säkert Beatrice berätta om. Men det vi kan se på våra resultat så är det ju så mycket som 94% upplever att de mår psykiskt bättre efter vårt rehabprogram. Och så mycket som 85% upplever att de mår bättre fysiskt. Så att det är väldigt, väldigt fina resultat. Och det säger sig självt. Alltså, jag tänker man kan då titta på om du bryter benet idag i Sverige. Ja, då får du ju naturligtvis du får gips och sen får du rehabilitering. Det är självklart. Men när du har haft cancer så får du jättebra medicinsk behandling. Men sen skrivs du ut och förväntas gå tillbaka till livet. Precis som om ingenting hade hänt. Du har ju, Beatrice, du kan ju berätta då. Du har ju tagit del av rehab. Vad gjorde det för skillnad för dig? Ja, men en avgörande skillnad. Jag sa det, eller tänkte det. Jag vet inte alls vart jag hade varit om inte jag hade fått komma till det här rehabet. Och lära mig mer kring kost.
hur jag ska motionera, hur jag ska bara få hjälp och verktyg att hantera vardagen. Och sen också få insikt att sänka förväntningar på mig själv. Jag är inte samma gamla Beatrice som jag var innan jag blev sjuk. Och sen, jag skulle säga att det viktigaste var att jag fick den här gemenskapen. Jag deltog på ett rehab med 14 kvinnor, varav alla vi hade fått cancer i samband eller under eller efter en graviditet. Så vi hade ju en del att prata om. Vi hade en del att prata om, och det är bara de som kan förstå. Så vad är det för erfarenheter som ni delar som har varit viktiga? Ja, men det är ju allt ifrån, vad sa du till dina barn när du började tappa håret? Hur hanterar ni när du ligger och... Vad säger du till dina barn när du ligger och skriker av smärta och kräks? Och hur orkar du med jobb och hämtning och laga mat och vara en sambo eller partner? Eller alla dem. Och sen hur man reagerar på olika mediciner och vad man kan hitta snygga lösögonfransar. Och, högt och lågt. Allt från familjesituationen till träning till... hur man bara ska överleva vardagen. Mm. Du har kontakt med dem fortfarande? Ja, jättemycket. Behovet att prata är enormt. Jätteviktigt. Om man känner sig alldeles ensam och man har haft sin behandling och sånt där, vad ska man göra? Vad är det för råd du kan ge, Eva? Ja, de råd vi kan ge, det är naturligtvis att ta kontakt med oss och försöka få hjälp av oss och också hjälpa oss att kunna hjälpa andra. För att det är ju det att ju mer vi kan synas och ju mer man får kunskap om vår verksamhet, ju fler tror jag kommer vilja skänka pengar till rehabilitering. För jag tror alla känner vi någon och alla förstår vi hur svårt det är att komma tillbaka till livet efter cancer. Men sen kan vi ju se att tyvärr så är det ju 80% blir inte erbjudna rehabilitering via sjukvården. Så jag ser ju också att det här borde politikerna ta ett större ansvar för. Cancer är ju en folksjukdom, ja, kan man säga. Man talar väl om att en av tre på något sätt kommer att drabbas här som anhörig eller drabbat själv. Men hur spelar det in att det är så vanligt nu för tiden och att många också lever med sin cancer under många år? Att man inte riktigt tar det på allvar på samma sätt, eller? Jag tror man tar det på allvar, men man har liksom inte riktigt förstått. För att om man går tillbaka till 80-talet, då överlevde bara 30% ungefär. Och då handlade det liksom om liv eller död. Idag överlever över 65%, så idag handlar det om att komma tillbaka till livet. Så det är liksom en ny problematik kring cancer som är positiv på sätt och vis för man överlever. Men fler och fler får cancer. Fler och fler överlever cancer. Och därmed behöver vi också fler och fler rehabilitering. För att komma tillbaka till livet, och det har du gjort då? Ja. Nu är det normalt. Beatrice, vi håller tummarna för att du har fortsatt lång och ljus framtid också. Tack för att du kom hit och delade med dig. Tack. Tack.